Roger, Titti, Ola, det är vi som är vakna med energy. Hon är här nu, Katrin Zytomierska. And she's on fire. Oj, oj, oj. Jävla bråkstaker. Vad har du emot Paolo Roberto? Absolut ingenting. Jo, det har du visst. Du är skitirriterad på honom. Nej, vet du vad? Jag kan säga så här. Han är jävligt attraktiv och sexig man. Mm. Oj, jaha. Nu tycker jag att jag har tagit en jättekonstig vändning. Skulle du inte brinna av? Ja, han är charmig och härlig på alla sätt fysiskt. Sen är det ju något fel på hjärnan på han, men... Där kom det. Nej, men det är det ju. Ja, men så här säger du för att Paolo har vissa åsikter om LCHF. Absolut som inte. Som är din religion. Absolut inte. Ja. LCHF är jag med i sekten. Och han gillar pasta. Han älskar pasta. Mm. Men det är inte därför... Alltså snälla, Paolo har älskat pasta och jag har hatat pasta i liksom flera år nu. Ja. Och vi har haft den här beefen, men det har liksom varit på ett så här mysigt stadie, tycker jag. Det har varit så här hanterbart och... Svänga lite i käft, ja, retas en... med varandra. Ja, men ändå när vi träffas på Café Opera så kramas vi, skålar i champagne. Lite falskt sådär. Nej! Okay, äkta. Det andra känns ju falskt. Ja. Och fan, jag kan väl inte bry mig mindre om vad du äter. Alltså, eller vad Paolo äter. Skiter väl jag i. Men vadå, han har gått för långt nu tycker du? Nej, men han har tappat greppet. Han har tappat det. Det är någonting har hänt. Ja. 50% av det han skriver på sin... Och han instagrammar ju som en hysterisk kärring. Alltså det är ju typ såhär... Ja, men du och jag, Katrin, vi pratade om det här innan. Att det är samma budskap från honom hela tiden. Ja. Det är bilder. Och det finns bara två budskap. Och det ena är, gå upp tidigt och jogga. Det är bra. Ja. Och det andra är LCHF är bajs. Men vänta nu, Ola. Du har ju följt hans Instagram-råd till punkt och pricka. Va? Du var ju med i hans den här tränings... Nej, jag testade 15 minuter med Paolo. Jo, det gjorde jag. Och du satt här och hyllade det. Du tyckte att det var fantastiskt. Ja, men det kan jag tänka mig. Ja, men jag tyckte det var någonting. Får jag i alla fall bara säga så här. Vem av er, och framförallt du, Katrin, kan stå på huvudet? Det kan Paolo Roberto. Men det är inte så svårt. Alltså, jag är ganska när. Det är bara att köra yoga. Jag gnäller inte på Paolo för att han kan stå på huvudet. Jag gnäller åt hans träningsråd där han tror att alla kan bli superman och supermotiverade. Hans sekt har jag lite problem med. Men det du är inne nu på... Nu känner jag så här, nu måste jag börja ta Paolos parti helt oväntat. Va? Men jag får helt göra oväntat? Ja, nej, ja, men alltså som ni hackar så. Och Paolo är inte här. Hackar vi? Det han alltså, menar är ju att människor som kör utan kolhydrater som följer din LCHF-metod, de är bleka, de är trötta, de men orkar ingenting. Men stämmer inte, kolla på mig, hur fräsch är jag? Ja, du är ganska fräsch. Ja. Men jag är fan inte blek. Hur mycket smink har du på dig idag? Jättelite. Ja, det är väldigt lite. Nej, men, du är jävla... men jag kan inte sminka mig längre. När man kommer upp på åren och får rynkor så kan man inte sminka sig längre. För allt smink lägger sig i rynkorna så ser man bara äldre ut. Det är det senaste jag kommer på. Jätterynkig. Men tror du att det är kolhydraterna som gör att han har blivit lite knäpp alltså? Definitivt. Mm. Nej, men jag följer ju såklart Paolo. Jag brukar kommentera på hans Instagram. Han är så här: hör upp alla LCHF motherfuckers, jag säljer numera 100 000 pallar pasta till ICA varje dag. Alltså man bara, lugna ner. Och jag skrev såhär, grattis till god försäljning Paolo. Jag är glad för honom, jag unnar honom det. Det är skitroligt, det är assynd att alla fetton runt om i hela Sverige sitter och trycker Perlini con Parmigiani och blir dyngfeta. Det är en annan diskussion. Men att det går bra för Paolo Roberto, att han kränger pasta, det är väl ingen som liksom tycker att det är skitkul. Bra jobbat. Hans pasta är grym. Mina ungar älskar den. Bingo är helt galen i hans liksom pastor, de här tillbehören. Mm. Skitbra produkter. Och så är han ju ganska snygg som sagt. Ja, han är sexig, han är läcker. Och jag menar visst, en människa som springer varje dag, yogar och står på huvudet varje dag, ja men tryck pasta, vad fan, det kommer inte hända något. Men hur känner du då för att Paolo tar ju betalt för att åka runt på föreläsningar, att det är en av hans såna här slides som han visar upp på storbildsskärmen, det är alltså en stor fet bild på Katrin Zytomierska och han står där och säger att du i stort sett är djävulen, det är det han tar betalt för. Det måste ju kännas för dig. Ja, jag blir ledsen. Vad var det där för min? Jo, men du ser lite ledsen ut. Du är verkligen jätteledsen ut. Är du lite kränkt? Ja, men det är alltså, väl för att du ska se ledsen Aftonbladet? Ut måste du sluta le, tror jag. Nej, men det är väl ingen roligt, liksom. Nej. Jo, men alltså, så det här med att han hoppar på kostdoktorn, det är ju det sjukaste. Kostdoktorn, vem är världens det? Snällaste. Det är typ den främsta, förutom Annika Dahlqvist som grundade LCHF, så finns det en jävligt attraktiv läkare. Och det här är ju något som jag verkligen förstår att Paolo Roberto med
sitt gäng stör sig på. För den här människan är superattraktiv. Han är stor, ståtlig, inget fett, liksom magmuskler. Alltså det finns ingenting. Man kan inte hoppa på honom. Hoppa på en människa som... Men, ja, nej. Paolo Roberto är avundsjuk på honom. Ja, jag tror det. För då skriver han så här... Men avundsjuk eller gillar honom väldigt, väldigt mycket. För ni kommer ihåg hur det var i skolan när... Du vet, när killarna var kära i en så slog de en. Det kanske är lite, jag vet inte. Är det din teori? Vart är du på väg nu då? Nej. Är Paolo Roberto nu förälskad i den LCHF-människan? Attraherad kanske? Finns en latent homosexualitet? Nej, men jag vet väl inte. Jag försöker tolka. Nej, men vänta nu. Tror du att Paolo Roberto vill ligga med LCHF-människan? Skulle kunna vara så. Det är din tes. Alltså, man måste ju försöka dra något. Varför ödslar Paolo Roberto så extremt mycket tid och energi på att skriva långa, långa, långa texter på Instagram varendaste dag om olika LCHF-profiler? Han hoppar på den här fina, fina doktorn. Alltså, vad fan är grejen? Ja, det är för att han är kär i LCHF-människorna. Det var det jag trodde. Ja, nu vet vi att det finns ju inga homosexuella italienare. Nej, absolut inte. Katrin, tiden är ute. Du får en applåd av oss. Katrin, tack.